Ja, vad är kärlek? Det är väl... Alltså, det är väl... Det är väl om man gillar varandra och... Typ... Kan tänka sig leva med någon livet ut, typ. Ja, om man har en bra relation till någon och man älskar en och... Ja, det kan betyda mycket. Hur det känns, det känns, man blir glad av det. Det pirrar i magen kanske och... Man blir glad och, ja. Alltså vissa killar är väl bra och andra dåliga. Det är väl från person till person. Alltså det första man går på en kille, man väl... ska respektera tjejer. Sen så ska man ska kunna lita på honom och man ska trogen och ja. Man kan bli så här sprallig typ. Ja, typ det. Man tänker på en och smsar och ja, det är väl typ det.